Den utredning som jag gjorde och lämnade över i januari och som just handlar om översyn av genomförande detaljplan. Och ni som känner till plan- och bygglagen då väl och har träffat på den ett antal gånger vet ju att man kom med en reviderad PBL 2011 i maj. Och då hade man ju alltså samlat ihop massa gamla utredningar under hela 1990-talet och fram igenom där man hade utrett olika delar av plan- och bygglagen. Och sen samlade man ihop det och så presenterade man det i maj 2011. Men det man inte hade gjort någonting åt överhuvudtaget det var sjätte kapitlet och fjortonde kapitlet, det vill säga de regler som handlar om just plangenomförande, marklösen och sånt där. Men också kompensationsregler till fastighetsägare när man råkar ut för skador på grund av kommunala planläggningen. Så att det var egentligen ett av grundmotiven till att man ville att vi skulle utreda den här och titta över även de bestämmelserna. Eftersom många klagomål har kommit på att det blir krångligt, att det är krångligt att genomföra planer och sådär. Och sen har ni säkert, som du nämnde här, sett att kommunerna blir lite stressade naturligtvis av alla de här utredningarna och man kan ju lite grann mellan raderna läsa att man är kritisk mot kommunernas långa handläggningstider och annat. Och ni vet ju att man inför en 10-veckorsregel för bygglovprövning bland annat. Och den här utredningen kan man se som en del i den hagelsvärm som regeringen har skickat iväg med utredningar till myndigheter och till statliga verk och utredningsmän. Det gäller hyresrättens regelsystem och det gäller plan- och bygglagen, mycket av det. Och själva grundanledningen till det här är ju att man är stressad över det låga bostadsbyggandet förstås. Och det är det som ligger bakom. Även om de här reglerna handlar om allt planerarförande, inte bara bostadsbyggande. Så att det är lite grann för att rama in var den här pusselbiten kommer in någonstans. Och jag har skrivit i det här betänkandet som lämnas i januari nu också ett inledande avsnitt där som försöker placera den här pusselbiten. Vad är det som det här handlar om när det gäller plangenomförande? För att det här, när vi pratar om 14 kapitlet så är det ju väldigt konkreta regelsystem. Det handlar om gatukostnader, det handlar om exploateringsavtal och såna här saker. Och det som påverkar plangenomförandet är ju inte bara de reglerna utan det är naturligtvis hur man utformar detaljplaner och vilket regelsystem som finns i övrigt. En dåligt utformad detaljplan till exempel kan ju ta jättemycket kraft och energi att genomföra både för alla myndigheter, fastighetsbildningsmyndigheter och förrättningsmän och andra som är inblandade krånglas till om planen inte är genomtänkt från början. Så att det här var lite bakgrund till att man formulerar på det här sättet att man vill ha en tydlig, effektiv och transparent plangenomförandelagstiftning som kan vinna acceptans hos kommuner och fastighetsägare och så ska också skapa bättre förutsättningar för planering och byggande i Sverige. Det var ganska högt ställda mål kan man säga och därför kände jag ett visst behov att man inledningsvis visar vad den här pusselbiten fyller för funktionen. Och man kan säga att om vi förenklar regelsystemet så mycket som möjligt som det här syftar till så är inte det i sig själv kommer inte bli någon orsak till att folk helt plötsligt börjar bygga bostäder överallt i Sverige utan det är mer att se när marknadsförutsättningarna är sådana att man vill bygga bostäder då ska man inte ha några onödiga hinder och onödiga regler som stoppar upp det på något sätt. Och det man pekar på i direktiven är de här tre huvudfrågorna. Helhetsperspektiv, finansiering och exploateringsavtal. Och det här första helhetsperspektivet på genomförande av detaljplaner kan man säga att det är många som då har tyckt att det är lite oklart vad som gäller. Vem är det som har ansvaret för olika saker i plangenomförandet? Och ni vet ju att huvudregeln om man tar fram en detaljplan det är ju att det är kommunen som är ansvarig för allmänna platser. Det vill säga de ska bygga gator och parker och så vidare och sen får de ta betalt av fastighetsägarna. Och däremot när det gäller i vissa fall när kommunen avstår från huvudmannaskapet. Och det får man göra om det finns särskilda skäl för det. Och typexemplet är fritidshusbebyggelse. Då kan kommunen säga att nu avstår vi från huvudmannaskapet och det är helt upp till de enskilda.
att både anlägga och förvalta och svara för drift och underhåll av anläggningarna. Och i PBL så hittar man alla regler om när det är kommunen som är huvudman. Men när det är de enskilda som är huvudman för genomförandet, då finns inga regler alls nästan i PBL, utan då får man gå till anläggningslag, fastighetsbildningslag och sånt där. Och det har man tyckt varit lite oklart, och därför har vi då försökt att förtydliga det här i sjätte kapitlet och tala om vad gäller om kommunen är huvudman och vad gäller om enskilda huvudman.